Om ni kommer fram nu så ska jag berätta en hemlighet för er. Min morsa, hon ringde i morgon här, Ulla heter hon. Så, min son Johan, jag är sjuk, jag är döende. Din farsa jag tror jag också. Det kan vara ärftligt, men jag visste redan om det för jättelänge sedan. Stefan visste om det. Vi har till och med gjort en låt om det som går så här. Thank you.
life can get so strange. Times like these, we have to stick together forever. Brothers, sisters, workers, comrades, everybody. Den låten handlar om att inte passa in. Det är... Men om man är early every month, like a moment that they're not at once, I don't care about a few weeks for. You can never pass down my drum. The girl from life, say I don't let her away. Early agency, we'll be right back.
pratar jävligt mycket om Karl Marx och Randy, men vi är inga kommunister, vi är nämligen anarkister. Karl Marx and history. Karl Marx and history. Karl Marx and history. Lyssna på Randy i P3 Live. Hey, hey.
fem år sedan. Och då var det fan inga jävla Big Brother eller barn på TV och kunna veta redan då eller att det skulle bli så jävla mycket ytligare på så kort tid. Sverige, mina vänner, vad händer, vad händer? Vi var emot allt det där förut. Var emot kommersialism. Allting är över nu. Okay, hear it on the radio. We watch it on the television screens. We read it in the paper. We read it in the fashion magazine. I'm a coffee daddy boy. Swimming dress like sex symbols. Acting like their favorite superstar. Här låten till alla punkrockare som är här ikväll. Här låten till er, min låt till er. Fire can be us, but what can be us? I see the dreams glow in your eyes. I see lovers, a body so mine. See it every so-called paradise. Det handlar om din mobiltelefon, min vän.
Inte ens ska berätta det för er nu. You and I.
the human atom. Yeah! Vill ni ha mer? Ska jag räkna in det? Ett, två, nej, kolla så här. Gör det så här. Vi har lite speciell låt för er. Är ni med på den? I went to a party last Saturday night. I didn't get laid, got in a fight. It ain't no big thing. Late for my job and the traffic was bad. I had to borrow 10 bucks from my old man. It ain't no big thing. We'll be right back.
sista låten för nu. Hoppas jag har haft trevligt, vi har haft ruskigt kul. Ring en ambulans är snäll, jag är helt jävla sjuk i huvudet. Jag måste lägga sig in, jag gillar musik, punkmusik speciellt. Och helvete för mycket så. Jag behöver lägga sig in, den låten handlar om det. Hur sjuk jag är. 911, the heebie-jeebies. Flu. Which now doctors said, "Fuck, doctor."
på Ulf som kommer från Norrland. Vi kanske har någon typ av insikt om vad den här låten handlar om. Det handlar om att växa upp i Norrland och speciellt Piteå där vi kommer från, att ha punken som enda väg ut och punken som enda hopp om någonting annat. Och den heter Punk Rock City. I used to dream that I could.